Alingsås drar igång den och matchen är igång och ser sitt lag spela på plats, även om det regnar ganska rejält. Står lite supportrar ute med paraply. Här då, nick kommer i ribban av Sara Nordin. Och det är riktigt nära att oj. Når högst på den, träffar ribban. Men bollen dimper tyvärr ut efter det och det blir inget mer än det. Här istället tar det 1-0 för HIK. En riktigt fin skruv från kanten och jag ser inte riktigt vem det var som gjorde det. Den bollen, Tove lägger den direkt på djupet. Studsar rätt för Alingsås. Här kommer ett skott utanför då. Bra till den bollen. Men tyvärr inget resultat där. Inna Österlind. Men tyvärr så har HIK med på den. Danielsson spelar den bollen. Här kommer ett skott som tyvärr går högt. Högt över. Din skruvad variant. Här slås den hörnan mot första stolpen och den skarvas av Danielsson såg det ut att vara, men det var det inte. Och Danielsson borde nog ha dragit till med ett skott lite tidigare. Här istället, Danielsson mot Redenstrand. Redenstrand spelar in den bollen och kommer nick utanför! Det är riktigt synd att Kafaji inte får bättre träff. Sträcker upp med handen. Många spelare framför målvakten här. Här kommer den indoskruvade bollen som träffar ribban, eller? Milton, Östlind, gör sådär, drar bort en spelare, drar på skott också, men målvakten är vid första stolpen och hindrar han också, men Alingsås nummer 4, Roholt är med på den där. Här istället, skott utanför. Här kommer hörnan, inåt skruvad, Sara uppe på den igen och returen och vilken räddning! Oj, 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 det är inte... Milton går själv där. Kan hon få in bollen också, går hela vägen. Milton spelar in den där och den träffar ribban. Det var nog inget inspel där utan hon försökte se på en liten. Hoppar över den. Här kommer bollen. Hon var ensam mot målvakten där men det där blir nog frispark av. Vet inte om det var offside på det där ens men målvakten var högt upp. Först mot ett läge, Danielsson har med sig nummer 14, Grabbas. Spelar på Grabbas också, Grabbas gör sådär. Fintar målvakten och får en frispark. Förlåt, straffsportalaget AIK kliver fram och gör sådär. Och bortalaget sätter 0-2 istället. Och matchen... Och vi får se hur mycket vi har kvar. Det var det sista som hände, mina damer och herrar. Matchen slutar 2-0 till fördel för bortalaget AIK som håller igen hela vägen till sista. Och vi får se hur mycket vi har kvar. Det var det sista som hände, mina damer och herrar. Matchen slutar 2-0 till fördel för bortalaget AIK som håller igen hela